Tjena, tjena, Swedacar! Vet ni vad? Jag fick ett paket i veckan. Eller i veckan, nu var det ju liksom ett par, någon vecka sedan var det jag fick den. Jag har fått den här skärmen som sagt. Och det är en BenQ, en HDR-skärm, en monitor som har stöd för HDR. Hur fungerar det riktigt? Alltså vi kan börja med att packa upp den. Det var väldigt enkelt att packa upp och sätta på liksom stativ och sådant. Skärmen heter BenQ EW277HDR. Och det är en 27-tums 16:9-skärm. Helt vanlig med andra ord, den är 63 bred och 37 hög, eller 47 om man har slängt på stativet. Tyvärr så är det bara 1920x1080 på den. Men den har stöd för HDR, så även om den är lite av en kontorsdator så fungerar den väldigt bra för spel med, då den förhöjer färger och kontrast till snarliknande resultat, alltså typ HDR. HDR är någonting som kommer mer och mer inom spel, och de flesta nya grafikkort har väl stöd för dem. 8-bits färger och 400 nits är statsen på HDR:en, och det kan låta lite lågt för att vara HDR, men tänk nu på att det är en monitor och ingen TV. Man sitter ju väldigt mycket närmare, så saker upplevs annorlunda. Bak till på skärmen så har vi en VGA, men där är också två HDMI, så att man kan ha till exempel både dator och konsol inkopplad. Det är en VA-panel, så kontrasten mellan typ mörka färger är mycket bättre. Svart är svart, så att säga. Där är inbyggda högtalare, och jag blev förvånad lite här faktiskt, för de har bättre ljud än i någon av mina andra skärmar jag har haft som har haft inbyggda högtalare. Men det är ju fortfarande inget alternativ till externa högtalare, det är ju ultimata. Den här skärmen, den lanseras som en iCare-monitor. Det är en skärm som helt enkelt jobbar aktivt för att det inte ska bli jobbigt för ögonen. Och det gör den genom funktioner såsom Brightness Intelligence Plus, Low Blue Light. Blue Light är ju det här, ett ljus som alltså det här spektrumet, det når djupare in i ögat, så det kan liksom skada retinan och så. Det är fler och fler appar som har stöd för det här också på mobiler, har jag sett. Den är flicker-free så att den flimrar inte. Och den har även smart focus, som är en funktion där den kan liksom dämpa. Om ni är inne på YouTube och tittar på ett klipp men ni har det inte fullskärm, då kan den liksom dämpa färgerna på allting runt om klippet, så att liksom YouTube-klippet skjuter ut lite, så att fokus hamnar där. Nu är det väldigt svårt att visa skillnaden i färger. Både för bilder och för spel, för att jag måste ju filma med en kamera på skärmen. Jag kan inte filma själva det som är på skärmen med något program. Och det är ju liksom upp till era skärmar som ni använder för att se hur färgerna ser ut. Men det är en rejäl kontrast mellan min tidigare skärm, exempelvis, märkte jag. För som sagt, vitt i vitt och svart i svart. Det är mycket, mycket tydliga kontraster. Jag testkörde Hitman, för det har stöd för HDR, och jämförde spelet, och det fick ett helt annat djup med HDR än utan HDR. Men så är det ju självklart upp till, liksom, det är en smaksak vad man föredrar, om du föredrar HDR eller inte. Det är en väldigt snygg skärm, väldigt små kanter upp till. Man kan liksom sätta en identisk upp och ner ovanför, vända på den i Windows, så har du en väldigt stor skärm. Jag gillar när de har väldigt smala kanter, för att då gör det mycket lättare att sätta skärmar in till om man har mer än en också. Det här är en nackdel tyvärr, och det är att den har ingen VESA. Så att du kan inte montera den på ett annat stativ. Men det finns en adapter att köpa tydligen från BenQs hemsida. Men det är tråkigt att det inte finns inbyggt i skärmen, för det är ändå, eller medföljande, för det är ändå en sån sak som väldigt många använder då, bland annat jag. Priset för den här skärmen blir väl kring 2,9 så vitt jag vet. Jag kommer att länka den på Prisjakt om den har kommit ut där när jag lägger ut detta klippet, så har ni mer information om skärmen också. Vad får den här skärmen i betyg av Swedac? Jag satt och det första jag gjorde på skärmen, det var att jag startade Witcher, för att jag har spelat jäkligt mycket Witcher 3 på sistone. Och det var väldigt mycket wow
känsla på det. Nu är det ju ingen gamingskärm, där är ju inte liksom de här riktiga megahastigheterna och sådant, men alltså den är ju grym att spela på ändå, eftersom den får så grymma färger som den får. Men det här med att det inte finns VESA, någonting som jag personligen använder väldigt ofta när det gäller monitors, för att jag har en ställning, ett stativ där jag sätter upp mina skärmar på, så får den, ja, vad sägs som 4 av 5 ankor. Det var allt för mig, relativt kort klipp när det är väldigt mycket jag hade velat prata om den här skärmen egentligen, men jag tar med det viktigaste i alla fall, och där finns alltid att hitta mer information på BenQs hemsida och på Prisjakt och lite sådant. Så i vanlig ordning, ta ett lugnt, ta ett hårdrock och ha en alldeles fantastisk dag, så ses vi igen imorgon eller när ordinarie klipp kommer, kväll, beroende på när jag lägger ut det här. Adjö!